Tack för det, Sofia. Ja, det har gått 6 år sedan det extremt hyllade genombrottet och nu är Andreas Klerup äntligen tillbaka med ny musik. Men under de 6 åren så har han bitvis gått en ganska tuff match med livet och en ADHD-diagnos. Fast idag verkar det som att Andreas Klerup har vunnit den där matchen. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Vi ska prata mer om det om en liten stund, men jag tänkte vi börjar med det roliga att du är tillbaka med musiken. Ja. Hur känns det? Det känns bra. Mycket bra faktiskt. Det är typ det enda jag har lyssnat på den här veckan, din nya EP. Det andas väldigt mycket 80-tal tycker jag. Håller du med om det? Ja, men man är produkt av sin tid, tror jag. Lite så. Ja, vad tycker du annars om den? Mycket, mycket bra. Jag tänkte, ska vi titta på en sväng ur den senaste videon? Ja, visst. Det gör vi. Fantastisk den här låten. Och vilken röst hon har också. Du får berätta, vad heter hon som sjunger? Susanne Sundför från Norge. För det är ju så att du väljer ju oftast att arbeta med sångerskor då, som framför dina låtar kan man säga. Ja, annars sjunger jag själv. Ja. Mm. Men det är ju, tycker jag också är intressant. Det har ju varit många kända artister genom åren som du har arbetat med. Hur kommer det? Alltså, hur väljer du ut? Liksom? Det är Titio, det är Robin och en del annat. Liksom, hur går det till? Men det är, alltså, oftast är det någon som jag känner sen, alltså, som har mest stött på i de åren som har pratat om att man ska jobba ihop. Eller så kan det vara, eller så är det management eller skivbolag som rekommenderar någon. Eller så blir det ingen låt och då har man ingenting om det. Liksom. Nej. Så. Men det har blivit lite grann ditt singlum på något sätt att arbeta med starka kvinnliga artister som är, ja, jäkligt duktiga på det andra sättet. Ja, jo, starka kvinnor tycker vi om. Ja. Men du, och sen kommer du släppa den här skivan, alltså det kommer vara 2 delar har jag förstått, va? Nu har du släppt en EP ute och sen så kommer det del 2 senare. Ja, precis. Alltså, nu kommer mini-album, så kommer jag i våren, så kommer fullängdare. Och sen så blir det nog en akustisk fullängdare. Mm. Och sen så blir det nog tillskiva med Mean Army. Och sen så har jag inte tänkt längre. Nej. Men det är 3 skivor kvar. Det låter som ganska fullspäckat ändå. Ja, lagom. Ja. Alltså, ja, man måste hinna göra sånt här intervjuer efter man har gjort liksom. Men det gör ju till, så det är lugnt. Du, de här 6 åren, alltså, du slog igenom med Bulla och Bång och du fick enormt fina recensioner och fantastisk kritik. Men det har varit väldigt roliga år såklart, men det har också varit ganska tuffa år för dig, eller hur? Ja. Ja, det har alltså varit allt, vad säger man, alltså hela spektrat tror jag. Men det är väldigt skönt att liksom sitta här och veta lite mer nu. Och vad är det du vet som du inte visste då? Ja, det är mycket faktiskt. Man lär sig lite varje dag. Typ. Så. Framförallt är det bara att bli äldre. Liksom att allting har sin tid och du vet, rutiner är bra men inte för mycket och man är som man är så kan man ändå, du vet, vad säger man, inte förändra, förbättra typ så. Mm. Du har ju kämpat länge då mot en ADHD-diagnos som har ställt till det för dig genom åren. Och så här, alltså hur, vad har det gjort med dig så att säga innan du fick bukt med dem? Alltså, jag tror, alltså, hade jag inte, alltså, utan ADHD då, det är något, så hade jag nog inte lagt ner så sjukt mycket tid på att liksom, alltså, det hör väl lite till att man vill gärna bli bäst på någonting man har där. Men sen så att det, alltså, jag vet inte, om man tar bort den, det är liksom, I don't know, det är bara, jag är glad att jag inte fick någon, liksom, att jag inte fick medicin när jag var liten och sånt där, för jag tror inte, alltså, för att, fan, alltså, alla är ju små liksom. Och sen så, men däremot så kommer en tidpunkt när man liksom kanske, när man gärna kanske tar emot eller liksom försöka investera tid att förstå vad det som kanske inte är så, riktigt som det ska. Och då kan, är man liksom i alla fall vuxen nog att, ja, bestämma själv. Liksom.
Men det har ju lett in dig på en del mörka stigar såklart då, har du berättat om också. Men när upptäckte du att någonting, att det inte var som det skulle så att säga? Alltså, egentligen nu, jag tänkte på det här faktiskt när jag såg duschen för en timme sedan. Att det kanske var som det skulle, bara att det var lite annorlunda liksom. Hur hanterar jag mitt som att det ska vara så här? Alltså hur tar jag bort, täljer bort liksom det som inte ska vara där, så man får en skulptur liksom, alltså snida så här helt enkelt. Sen så, nej, jag vet inte, jag vet bara att jag hörde Mötley Crüe när jag var 3 år gammal, för sen så ville jag bli rockstjärna. Och nu föll en mick här. Ja. Det är det. Sen så kom jag till dagis, sen så tryckte att alla var lite så här, lite sena utvecklingen, för att inte kunde sjunga med, kunde alla Mötley Crüe skivor typ så. Ja. Så jag vet inte om det är, och sen så var det liksom oroa mig mest för att jag skulle bli bäst på trumma tills jag var 19. Alltså, så sen så spände jag all tid med det. Eller liksom skriva låtar. Så jag vet inte om det var så, om det var fel egentligen. Det var bara en jävla drivkraft. Ja. Det är det. Alltså en så här, typ så här, så mycket energi, så mycket fokusering och energi, mod, alltså, som inte gick att få ut på ett vanligt sätt, tror jag. Det är därför också skola och sånt där liksom, så här, det är, så fort någonting var, igår på tåget från Malmö, så var framför satt några och pratade. Jag brukar ibland tycka om att höra vanligt prat så här. Alltså bara för att förstå vad de pratar om, eller så här, vad kan man vara som helst, bara vanliga konversationer. Det här var jobbsnack, och så pratade, tror jag, på Vägverket. Då somnade jag på en sekund. Det var som i skolan, om någonting inte var, alltså, inte intressant, så räcker det med att en mening, ja, så börjar man dagdrömma liksom. Ja. Jag måste säga, hade jag inte haft det jag gjort då, det hade förmodligen kanske varit, ja, jag hade inte suttit här, alltså. Nej. om jag inte haft den här energin att det som var, jag är glad över att jag hade föräldrar att jag fick göra det jag ville. Och som ändå liksom försökte få mig att hjälpa till att skolan skulle funka och sånt. Och sen så länge skolan och sånt funkar okej, då kunde jag göra mycket tur jag ville. Ja. Så det är liksom, jag visste vad jag ville komma någonstans, och de lät mig göra det. Ja, det låter som att det handlar om att man måste lära sig hur man ska hantera det här. Och så. Ja, det är så med allt. Hur dricker man ett glas vatten? Så här. Ja, precis. Som du gör det bra. Men du, innan vi slutar bara, hur går du vidare nu med nya skivan? Kommer du ut och spela någonting? Kommer det vara... Ja, det blir nog så. Ja. Beroende på efterfrågan och sånt. Men ja, jag hoppas det. Lycka till. Och det känns jäkligt roligt att se att du är back in business, så att du får sätta dig bakom trummorna och köra loss. Men det är kul, Andreas, att träffa dig, och härligt att höra att du mår bra. Ja, och lycka till med livet i fortsättningen. Det var Andreas Klerup, det jag såg. Vill ni titta på den intervjun och mycket annat under den här morgonen, så finns det på TV4 Play. Jag ska passa på att säga det här med intervjun med Orup också. Om ni vill se en längre intervju med den, som med honom, och höra hela låtarna, så kan du gå in på vårt Spotify-konto, Nyhetsmorgons Spotify-konto, och då kan ni få höra hela den intervjun och även hela låtarna. Så det kan ju vara faktiskt idé att lyssna på det innan ni går ut den här ganska mörka dagen.